väldigt mycket. Jag tycker det är roligt med att jobba. Det är därför jag hjälper han så mycket. Har du gjort den, Teddy? Ja, det har jag gjort helt själv. Var står han då? Kommer jag inte ihåg, för det var länge sedan jag byggde den. Det vi definitivt gillar med byggmax... Ja, att det är bra saker då. Det är bra saker då. Naturligtvis är det ju bra att det är billigt också.